HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Nej, men det är grymt kul, måste jag säga. Jag är sjukt inspirerad på att komma tillbaka till vardagen och ja, men hitta vanorna igen och köra på liksom. Hur har den senaste månaden varit för dig? Ja, den har ju varit upp och ner. Det har varit mycket som har hänt. Det har varit mycket utmaningar och... Men det har ändå i slutändan varit väldigt lärorikt. Ja, vad har du lärt dig av det här äventyret med JVM? Ja, framförallt sitta still i ett rum. Nej, men hitta vägar och hålla sig underhålld på olika sätt. Och hålla fokus, även fast det händer mycket grejer runt omkring. Allt möjligt, som sagt. Vi fick ju börja där borta med att sitta i en sån här bubbla och inte lämna hotellet. Hur var det där? Ja, nej, första veckan så lämnade vi inte hotellrummet alls. Fick mat till rummen, så det var mycket dödtid. Alltså, det är väl ingen favoritsyssla för Hugo liksom. Sen då, själva spelet när det väl kom igång och turneringen, det blev tyvärr en förlust mot Finland. Vad säger du om turneringen i stort, Hugo? Nej, men det var en intressant turnering. Väldigt annorlunda. Men det är som jag sa tidigare, det är liksom, det blir en erfarenhet att ta med sig. Förutsättningarna var ju helt annorlunda ifrån vad det var för något år sedan. Men det är bara att hitta vägar som sagt. Sen är det var toppar och dalar under hela turneringen, så det är väl så liksom att man får ta med sig en läropeng av det hela. Nu är du tillbaka här i HV71 igen, och hur mycket liksom har du kunnat följa laget där bortifrån? Nej, det var väl mest statistik jag kunde se. Det gick inte att streama matcherna där, så det och kolla lite statistik och sånt och prata med Ville och andra spelare i laget och så. Nu är tillbaka här då och tillsammans med dina fyra utespelarpolare som också var med på JVM. Liksom, hur har det varit att komma tillbaka till gänget för er och liksom de utmaningarna vi står inför? Nej, men jag känner mig jättetaggad. Sjukt inspirerad som sagt att komma tillbaka så. Ja, jag ska göra allt vad jag kan för att hjälpa laget både på och utanför isen med glädje och tävling och allt möjligt. Och de här två träningarna så har vi börjat den här veckan med och laddat upp inför två hemmamatcher som kommer. Vad har ni gjort på träningarna? Ja, det har varit mycket. Jag kommer knappt ihåg. Alltså för mig har det väl mest varit att komma igång igen efter några dagar vila. Det är väl mest det jag har tänkt på. Sen har det väl varit mycket ja, men ganska, jag kommer inte ihåg vad vi har gjort alltså. Jag har kört på va. Hur känns formen då? Det känns jättebra nu tycker jag. Flåset börjar komma tillbaks. Det var lite pingislunga igår i början av träningen, men nu känner jag mig tillbaks, back on track.